Oh. Ja, du är ja gött. Det som man sätter. Fick jag den här ölbåsen också? Ja, det har. Ja. A new round has started. Nada. Jag släpper den här då. Nu jävlar. Gött. Jag vill såna. Aha, vad var du menar då? Den var lite jobbig. Får pesta lite pryl som behövdes. Ja, jag var hit. Nu ska vi se, Savage var det, ja. Vem patch har jag? Den tror jag du skulle bygga. Vad är den byggde nu? Av klubban. Inferno. Den har jag på mig också. Treadskulls har du ganska många. Jag tror jag fick någon med. Jag tror vi saknade precis en in sist. Ska kolla. Och vi trollikade nu mycket. Jag hade bara två delar av vitrolik. Här har du två till. Här har du inferna och den. Vad var det mera? Dreadskull, vitrolik. En skall hade jag.